Ja, jag kommer att göra det. Ja, det är mycket kvar. Men det var väl inget svar på min fråga. Jag vet inte hur länge vi känner. Det är som smart idag på jobbet. Då chefen bara. Vad vill du ha? Nej, jag var bara stången. Eller Mattias, men Svante tog du ut några handskar eller? Du gav någon vinterhandduk. Du ska ju få några handskar. Jag har inte det. Tog du ut några? Jag behöver inga handskar. Men har du tagit ut några? Ja, jag tog ut några. Nej, jag behöver det. Men tog du ut några? Ja, precis. Ja, men nu har stången då. Vi kan ju bara massa av. Nej. Johan är på den här. Vi ska. Jag tycker den är bra. Jag tycker om den i varje också. Ja. Nej, jag tycker den är skönast. Man är så rädd för att börja med andra. Men man har gjort det som ett fint någon. Oj. Man nyper inte på. Jag har